Nej, det här som har hänt, alltså det har inte hänt mig. Nu är vi på väg in. Nej, det är inte. Det är vårt hotell. Är det bättre? Ja, men nu är jag till fem. Båda står då, vi är staketen. Hej! Det är också 50. Här får du överleva. Överlevde vi. Ja, nu kan man slappna av. Det där var lite otäckt. I början var det otäckt, va? Ja, jag tyckte det var shit. Slamnar de ner här, då är man död liksom. Det räcker att man är jävla. Man ser ibland, jag satt och kollade en video på sådana paraglider. Ja. Två stycken som skulle åka. Och det senaste att det inte var rätt fastspänd. Sen slutade han hängde den här när jag försökte släppa ner den här att hjälpa ringen på backen. Här är den överlevande. Det är okej. We did it! Woohoo! Skönt att komma ner. Ja, det är det. Sådär, bakom. Ibland brukar man att man ska sätta sig där. Ja. Det där var läsk. Det var bland det läskigaste jag har gjort alltså, på allvar. Det där? Åh, är sådana höjden alltså. Jag kände att det var lite nervös där. Åh, jag kände att det här är... Det var högt alltså. Oh. Det var bra gjort. Det var läskigt. Man kände man levde där. Ja. Jag tänkte, om en sån har gått sönder liksom. Jag tänkte man hängde en, så den också brakade. Ja, precis. Därmed slagade jag sig liksom. Ja, det blir så. Åh, gud. Det var skönt att vara nere. Ja, det var. Men det var kul. Oj, ja, det var. Shit. Det känn på mitt hjärta. Ja, jävlar. Du har mycket puls. Ja, jag har puls. Det ska man ha, tycker jag. Ja, då vet man att man lever. Oh, fy fan. Okay. Någonting kan, det kan ju vara någon materialbrist eller att den där hoppar ut. Jag tror inte att de är så jävla noga. Det tror jag. Nej. Som allt annat är. Good driving. We're still alive. Thank you. Yeah, thanks. Hopp, stänger av här. Ja. Yeah.